Naturskyddsföreningen. Jag blev väldigt överraskad över det här. Det här var inte väntat. Eftersom jag kan föreningens regler kring det här priset och visste inte att det var så många som visste vad jag gjorde utöver föreningens verksamhet. I föreningen har jag gjort en del, framförallt 2014-2015 framtidsvecka tillsammans med Örpo och tillsammans med många andra ute i alla 14 kommunerna. Det arbetet tog en hel del kraft, så att säga. Men jag har ju verkat, som framgår av det här, med skördefest och miljödagarna under många år. Efter det jag hade lämnat försvaret i mitten på 90-talet så gick jag en miljöutbildning i Luleå som leddes av professor Nils Tiberg. Och efter det så var ju frågan då, vad ska jag göra med den här utbildningen och den nya kunskapen? Men eftersom jag från försvaret hade erfarenhet av utbildning och information så var det ganska lätt till att jag startade ett företag som heter Fyrkantens miljö- och utbildningskonsult. Och i det så arrangerade jag skördefest och miljödagarna i Boden. Många har ju haft för sig att det är ett arrangemang i kommunens regi, men det har aldrig varit. När jag 95 skulle starta miljödagar i Boden så var det någon som tipsade mig om att det fanns en Håkan Stenmark som samtidigt höll på och tänkte starta skördefest. Ta kontakt med varann. Och det gjorde jag. Jag tog kontakt med han. Vi träffades och av det blev skördefest och miljödagarna som vi drev gemensamt under några år. Sen fick han andra arbetsuppgifter så han kunde inte fortsätta och då fortsatte jag det i egen regi tillsammans med min fru Ingegerd. När i det praktiska arrangemangen med tält och ordnande och sånt där så har jag hela tiden haft min son Ulf som medhjälpare. Jag drev då det där arrangemanget till fram till 2014, vårt 20-årsjubileum. Därefter har Ulf och hans fru Susanne fått ta över stafettpinnen. Och de driver det nu, men jag är ju där och bryr mig lite grann. Tipsar, så jag kan inte hålla mig helt undan i det. Men det har ju vuxit riktigt bra. Första året hade vi cirka 60 utställare. Idag är det som sagt var närmare 200. Och området är fullbelagt. Det behöver någon kliva av för att det ska få plats med nya i området. Det är väldigt roligt att följa utvecklingen. 95, då var det inte många som trodde på det här. Och då var det inte många som pratade miljö överhuvudtaget. Idag pratar ju alla miljö. Så det har ju skett en enorm utveckling. Och jag sysslar ju med miljöutbildningar och information även i andra organisationer. Jag är hållbarhetsambassadör för Röda Korset i Norrbotten och Västerbotten. Så att det blir lite andra arenor också utöver Naturskyddsföreningen. Tack så hemskt mycket för det här överraskande priset. Tack.